till det lite senare, naturligtvis. Och som vanligt så finns alla recepten på vardagspuls.se. Om en liten stund så ska vi prata med vår dietist angående just mat och prestation. Men först så ska vi höra vad några människor på stan svarade på frågan vad de äter för att höja prestationen. Brukar försöka äta gröt efteråt om det är på kvällen. Det jag försöker vara noga med är att äta mycket protein. Så att få i mig tillräckligt mycket protein. Annars försöker jag äta hälsosamt. Nej, jag äter väl någonting innan jag tränar. Så jag ska orka träna. Men jag tänker inte på det jättenoga. Jag äter väl det klassiska. Kyckling och ris, potatis. Mycket protein, lite mindre kolhydrater, lite mindre fett. Och så anpassar den kosten efter träningen. Så att jag äter mindre än vad jag gör av med. Banan? Nej, ingen frukt för mig. Ingen frukt? Ingen frukt. Banan kan apan äta. Din gröta, den ökar den din prestation när du tränar? Ja, det vill jag nog säga. Den gör. Men om du äter dåligt, märker du att du blir sämre på träningen också? Ja, till exempel om jag skulle käka godis. Vi säger att jag sitter på kvällen och äter godis. Dagen efter då är jag bakfull. Jag har ont i huvudet, jag kanske magen uppsvälld. Jag känner mig bara jäkligt risig. Jag såg lite när vi frågade människor på stan. Vi ska nu välkomna hit Jenny Nyenvik som är dietist och expert på prestationshöjande mat här hos oss idag. Du, vad säger de om de svaren som vi fick här i inslaget? Det var lite blandad kompott, alltid från kyckling och ris till gröt och icke-banan, eller hur var det? Ja, just det. Är de på rätt spår? Eller är det? Det tycker jag. Sen har man ju alltid olika mål med sin träning. Men om man pratar om mat som höjer prestationen så var ju många på rätt väg. Mm. Vad är det om mat som höjer prestationen? Jag tänker att hålla sig frisk. För då kan man träna flera pass och då ökar ju det prestationen. Så att överlag äta bra mat. Sen kan man ju bryta ner det och tänka att man behöver kolhydrater för att ha energi under träningen. Så att man orkar träna mycket. Ja. Och sen behöver man protein så att man får byggstenar till musklerna som man vill träna. Och går man sen in i ännu mer detaljer så finns det ju lite det som är poppis nu med rödbetsjuice. Och man pratar lite om koffeinet och ja, det finns lite. Vi har ju liksom som en buffé uppdukad framför oss. Vad är det vi har här? Vi har en massa nyttigheter. Som det jag sa innan med att man ska äta bra mat och kanske då kolhydrater. Det brukar vi få i oss från det mesta. Men bryter man ner det sen så har vi kanske färgerna som finns i massa bär och frukter och grönsaker. De här antioxidanterna som håller oss friska. Mm. Jättebra. Finns även i nötter till exempel. Sen har vi proteinet i ägget eller mjölkprodukter, kött och fisk och ägg också, eller kött och fisk självklart. Men ganska enkelt att ha med innan träning eller efter träning. Mm. Sen har vi, nu ser det ut som rödvin här, men det är här vi har rödbetsjuicen som kan höja prestationen. Jag kanske ska hinna berätta hur sen. Ja, gärna. Vi har även då de gröna bladgrönsakerna, lite rädis och här. Kaffet. Du, vad är de vanligaste misstagen som vi vanliga människor gör när det gäller att äta inför prestation? Kanske att man inte äter. Jag vill ju hävda att man ska äta någonting innan träningen för att orka genomföra sin träning och på så sätt prestera bättre. Och sen framförallt att äta någonting efteråt. Mm. Tycker jag är viktigt. Hur länge innan träningen ska man äta, tycker du? Oj, det är jätteolika. Vissa kan äta precis minuterna innan och vissa måste äta flera timmar innan. Så det måste man själv känna efter vad som passar. Ja. Har man svårt att äta mycket mat precis innan träning så kan man ju gå in på det här lite mer lättsmälta. Ta någon smoothie som man har färdigblandad så att det går lite lättare för magen att bryta ner innan träningen. Mm. Vad är bäst mat att äta inför en prestation när man tittar på de olika matgrupperna? Man har ju någonstans fått med sig, eller i alla fall jag som har levt mycket i sportvärlden, att man laddar med kolhydrater, det är ju ett berg med pasta inför en prestation. Är det så också för oss motionärer eller finns det andra sätt för oss att ladda upp på ett bättre sätt? Ja, just att ett berg pasta kanske inte är det bästa, men att äta kolhydrater självklart inför, särskilt när det är en längre prestation för att man ska orka hålla tempot under lång tid, så är det kolhydraterna vi behöver. Men då kanske jag snarare skulle säga ta ett mellanmål extra, drick någonting extra som innehåller kolhydrater till den vanliga maten. Mm. Att man äter fler måltider för att få i sig de här kolhydraterna. Mm. Det är ju väldigt på modet nu för tiden att äta kolhydratfattig mat. Mm. Vad händer då om man kombinerar det med hård träning? Funkar det överhuvudtaget? Det funkar kortare perioder, men över tid så skulle jag säga att
kroppen behöver kolhydrater för att prestera. Och framförallt behöver vi det initialt för att orka hålla tempo över tid. Mm. Då ska vi gå in på detaljer då? Och framförallt så är jag väldigt nyfiken på det som ser ut som rödvin, men som alltså är rödbetsjuice. Ja. Vad är det som är bra med den? Det innehåller ett ämne som heter nitrat. Som går man in lite muskulärt så kan man säga att det ökar mitokondriens förmåga. Eller man kan säga att man sänker syrebehovet. Och man kan träna lite hårdare utan att förbruka så mycket syre. Jaha, vad häftigt. Men nu är vi inne på detaljer. Ja, ja det är det väl verkligen. Men det är många som faktiskt testar det för att få ytterligare lite effekt av sin träning. Mm. Är det något annat som innehåller ungefär detsamma där av växterna som har? Ja, det är det här fatet. Ja, det är hela fatet, ja. Så att man behöver då inte dricka juicen, utan jag tycker kanske överlag att man kan äta av de här nitratrika grönsakerna. Mm. Du också som är väldigt populärt just nu, du är alla påsar med nötmix som folk äter. Mm. Mycket före och kanske efter träning. Men... Ja, det tycker jag är lite dumt. Det är dumt. Nötter är jättenyttigt, innehåller väldigt bra fetter. Men just under träning eller innan eller efter så är det inte fettet vi vill åt, utan då är det proteinet och kolhydraterna. Så spara nötterna till frukost eller lite till kvällsfikat eller någon annan gång, men inte precis under träningen. Mm. Vilka bra råd du kommer med, vad man lär sig här. Du, om man vill ha snabb energi då, på en gång inför träningen, vart ska vi gå, vilket håll går vi åt då? Under träningen, ja, nu sa du innan, då skulle jag kanske ta en tallrik med någon yoghurt, någon müsli. Här har vi någon kvarg tror jag. Den här smoothie som jag pratade om. Eller en macka med ett kokt ägg på. Mm. Är det sen under träningspasset och man vill ha snabb energi så är ju faktiskt det enklaste sättet en sportdryck kanske. Att man snabbt får i sig socker, lite salt som kroppen kan ta upp. Mm. I kombination med vätskan då. Mm. Du, om man har barn och ungdomar, och kanske framförallt ungdomar som tränar mycket i en period när de växer väldigt mycket, vad ska man tänka på då? Äta matmässigt. Mycket. Ja, det är mycket av allt. Eller? Just för att ta del av träningen så behöver man, vill man bygga muskler till exempel, så måste man äta mer energi än vad man gör med. Då behöver man inte snöa in så mycket på detaljer, utan då måste man se till att få i sig mat. Mm. Framförallt efter träningen. Och då när det är ungdomar kanske att se till att man, visst det ska vara hyfsat mat, men framförallt att det är mat som de äter och i sig. Toppen. Tack så mycket Jenny som ska chatta under hela programmet. Passa på ni där hemma att ställa frågor till Jenny. Ni går in på vardagspuls.se och ställer era frågor.